hejsan allihopa. Jag hade egentligen inte tänkt bjuda på en video idag. Det är bara så att jag har en favoritprodukt som jag tipsar om ofta. En skönhetsfavoritprodukt som jag tipsar om väldigt ofta. Men som många råkar missa, och jag får ständigt frågor hur jag gör för att få en så bra glow, men också att ta bort mörka ringar under ögonen. Och så var det så att jag fick hem en ny produkt häromdagen som var så här: this is mind blowing. Och båda de här två produkterna, vi kan ju ta upp dem nu faktiskt. Dr. Yards Chica Pear Tiger Grass Color Correcting Treatment. Och Beckas Under Eye Color Correcting. Båda dessa produkter som jag är, I can't live without. Och jag tänkte er att jag ska visa er hur de här funkar. Och då kommer vi börja med den här, som är en, det är en dagkräm som alltså återfuktar huden, och som man har egentligen under sitt smink. Men grejen med den här är att om man inte vill ha smink, så funkar den nästan lika bra som en foundation. För den här är som sagt color correcting, och jag vill visa hur bra den här slätar ut huden. Och jag tänker ta den här sidan, för jag är lite fläckig här. Så jag bara ta av min fina förlovningsring. Det syns inte så bra, det är fett svårt att filma in på diamanter. Men min drömring, och det är till och med diamanter under ringen, på, runt, överallt. Den är man försiktig om. Men jag tänkte så här, vi börjar med den här, color correcting. Och det ser ut som en grön slime-lera. Jag tänker att jag ska tömma det här locket. Extremt dryg, tar så lite. Så härlig att lägga på. Nu blir man ju lite liksom blekare när den gör color correctingen. Men hur man ser mer, så ser här. Man blir så slät. Ett helt annat uttryck helt plötsligt. Nu kollar jag visst i skärmen, men det är för att jag ska se så det syns vad det är jag gör. Vi tar lite på näsan också. Det röda försvinner. Jag får ett så mycket trevligare uttryck. Så det här är alltså första. Och det här ska jag sen ha, nu ska foundation på det här sen. Men jag känner ju att jag som inte gillar foundation alls mycket, känner jag att jag går gärna ut så här. I don't need anything more, mer än lite brunpuder liksom. Så det är första täckande produkten. Nu går vi lite närmare, för nu ska vi gå in på ögonen. Och den här produkten. Guys, den här har sålt slut 120-tals gånger. Ofta efter jag har länkat. Nu ska vi se här. Då tar man så här lite dutt på fingret. Ni kommer inte se, men man bara duttar lite lätt i burken. Och den här har ett sken i sig som gör att man liksom lurar skuggorna. Och det här är också någonting man ska ha under concealern. För det här är inte en concealer, det vill jag verkligen tillägga. Men den bråkar bort de här fula mörka skuggorna. Här har vi det här ögat. Och här har vi det här ögat. Ser ni skillnaden? Och ni kan också se skillnaden i pannan mot kinderna, som jag använder den här till. Och ni kan se skillnaden på ögonen, hur jag bara får en sån lyster. Och sen ska vi såklart lägga concealer på och lite solpuder på. Jag ska bara hämta det. Då börjar vi med concealer. Och jag kör Shiseido. Nej men alltså, det blir så förbannat jäkla bra. Jag kan inte leva utan det här. Jag kan inte leva utan det här. Ser ni? Jag ser så mycket piggare ut på den här sidan. Och sen ska vi ha, just det, solpuder använder jag från Make the Make från Skin City. Skin Citys egna märke. Ingen foundation. Och min hud ser ut som en 10-årig. Det är synd att man liksom inte kan visa er i verkligheten, för det blir ju ännu fetare. Alltså Johan är ju i chock. Johan har ju börjat använda den här. Men se,
Nu har jag det i hela ansiktet. Det här är typ en vardagssminkning fast jag använder 3 jäkla produkter. Så. Det var allt jag ville tipsa om. Jag ville bara flika in. Nej men det här, speciellt nu när man inte orkar sminka sig. Det var mina tips idag. Vi ses i nästa vlogg, babes. Nej just det, innan jag avslutar så vill jag också säga att det är så många som frågar mig om hela min skönhetsrutin. Alltså med alla krämer, serum, oljor. Det kommer, men det är en ganska lång process. Och även för er som frågar om jag får bort mina prickar på armarna. Det kommer. Det är ongoing inspelande. Puss och kram på er.